Kofi Annan, före detta generalsekreterare för FN, har avlidit. Det uppger FN på ett av sina Twitter-konton. Kofi Annan föddes i Ghana och var generalsekreterare mellan 1997 och 2006. 2001 fick han tillsammans med FN Nobels fredspris för sitt arbete runt om i världen. Kofi Annan var gift och hade tre barn. Han blev 80 år gammal.